Så. Och den här morgonen blir morgonen när vi berättar att Tilla har fått ett nytt barn. Oh. Nej, jag skojar bara. I wish, det hade varit härligt. Nej, det här är Johans barn. Och Johan älskar inte bara barn, utan du älskar rabarber också. Ja, nästan lika mycket. Ja. Nästan. Ja. Du är pappaledig just nu. Japp, så då tänkte du, tar vi med oss barnet hit. Ja. Det är vi så tacksamma för här, kan jag säga. Agnes kan vara världens gulligaste. Hej. Hon ser ut att ha det rätt bra hos dig. Ja, hon älskar mig. Ja, hon precis. Sa det. Ja, hon sa det. Vi ska få lära oss vad man kan göra med rabarber. Och det är lite spännande tycker jag. För att jag gjorde ju det stora misstaget att föräta mig på såna här råa som jag bara doppade rakt i socker när jag var liten. Så det gäller ju att man förfinar sig lite nu. Ja, och inte äter för mycket av dem. Då kan man, som i min ålder, då kan man lite lätt få njursten när man äter för mycket råa rabarber. Det ska vi inte, det ska vi inte göra. Men man ser ju redan här att du har dukat upp med massor med härligheter. Ja, fantastiskt god lite saft. Trevligt, det blir lite saft. Klassiker är det första man gör på rabarbern. Och så har vi lite rabarberkörd och marmelad. Ja. Och så ska vi ha lite rabarber efterrätt. Rabarberpaj har med i min uppväxt, det tycker jag är gott. Det kommer det också. Underbart. Och Niklas, det kan man väl bli vid, va? Det kan man väl bli vid, lite rabarberdelikatesser. Bli vid? Det ja. Känner inte till det. Jag tänkte jag heller, jag förstod inte heller. Ja. Gubbaresan 2015 fortsätter. Hur kan man bli vid? Vad roligt. Översättning jag kommer inte komma in imorgon, jag kommer inte jobba imorgon. Vi är strax tillbaka, hörni. Vi ses om en stund, hörni.